Anna Bok tvingad till operation, har lidit i tystnad i flera år, gör riktigt ont. I flera år har Anna Bok haft det svårt med sin hälsa. Nu tvingas hon dessutom opereras, något hon berättar för följarna på Instagram. Folkkära artisten och sångerskan Anna Bok, 52, har under en tid haft det kämpigt med sin hälsa. På sina sociala medier har hon tidigare berättat för följarna om olika sjukdomar och smärtor som hon gått igenom. Nu ska hon dessutom opereras, för något hon lidit av i flera år. Anna Bok berättar, därför har hon lidit i flera år, i 20-årsåldern. Det är i ett inlägg på Instagram som Anna delar med sig av operationen. 2024 startar med två operationer, en för mig nästa vecka och redan imorgon måste vår dotter operera handleden hon brutit bara 3 dagar innan nyår. Sångerskan hjälper sin dotter, samtidigt som hon själv kämpar inför sin egna operation. Det är nämligen ett bakomliggande problem som hon har tampats med i flera år. Mitt problem har jag lidit av i jag vet inte hur många år nu. Skadade både menisken korsbandet i 20-årsåldern i en skidolycka och har hunnit göra 4-5 artroskopier på det genom åren även på annat. Anna Bok tankar inför operationen, kämpat. Men nu behöver det alltså bytas ut, vilket är varför Anna behöver opereras. Jag har förberett mig så mycket jag bara kan inför den här operationen länge nu och kämpat för att ge mig själv så bra förutsättningar jag bara kan inför och det kommer jag självklart fortsätta med, efter operationen. Med bara några dagar kvar har sångerskan redan hunnit vara på ett besök på sjukhuset. Idag blev jag inskriven på mottagningen, träffade min läkare, narkosläkaren och tog prover. Det var snudd på omöjligt idag, jag var varm, lugn, har druckit mycket vatten och är inte rädd för att ta blodprover, skriver hon och fortsätter. Men idag krävdes det 8 stick tills de gick och vi fick de rör med blod som behövdes, har redan fula blåmärken varav det mitt på armen gör riktigt ont men det är bara blåmärken.